Ja, jag stannar här samman med 5 otroligt glada genton och här är vi Rob och Scrooge Malagaivan och till lycka till. Tusen tack för det. Hade du väntat att till för jag stannar här vid när prisen nu? Överhuvud, jag hade tror jag det så glad till att vi hade slätt överhuvud väntat där var såna go known som var i boye så slätt inte. Tid är nämligen en nudgeböcker till det akkurat stående här och vad har det lyckats som just här till? Och eftersom jag vet inte vad till så eller lunch jag hade vidare finns näck på sjö vi tar en sinkelot och en flöve och jag hade verkligen vidare arbete harst och kommer längt för att tynas vi där så vi är så till och heter så där det är lugga som man får ett eget hela klapp och man tog i mig på kan man vet eller för man finns ju en vidkänning från förjon eller från öronfältet att det är gott så okej. Nu är det en ny bulker men här var det very utonage för alltså kvar sig. Vi har uppdraget inte kvar sig som jag kan gå se vi har några runt men helt har klart några andra standard som bulker och att jag flöver ut och allt det där det är inte perfekt. Så är det spännande. Så jag måste börja en bulker vid 5 konfaktion. Hur fungerar det? Alltså det fungerar väl. Vi har så att konflikter vi först men alltså hvis vi det har också som vi då brukar säga så ser vi då bara på en vägen så blir det klara och så är allt som regel alltid läge. Så det är ja. Det är otroligt goda till att lösa det alltid. Det kommer så tätt och det blir när 5 mikroner liksom man säger där. Och vi ser ett eller annat som nu är en av oss så ser vi det så lägger vi det allt på bordet och så skiljer hinner det och så tar jag det här från det så. Och inte bitch fight eller något. Och nu hade jag så vunnit det första pris nägrantu. Vad är det nästa? Nu tar jag lugga hetta först och vi tror att det är spänt där. Jag tycker att jag kan hjälpa oss. Kan bjuda oss vi är och jag vet kan vi attla oss men vi attla sånt blir vi och Gera mer framskritt hoppa vid. Gera att ägga blåa tonna. Ja, absolut. Så, vi är spänta, ja? Ja. Jag ska posta spänt, ja. Kvar för att hänga? Det där bara finns en pris till alla 5. Ja, chefen i studion. Tack i det. Kan vi då? Här alltid kom på sjön. Han dock upp bättre. Ja, en säger också det. Det ser vinna i det så det är öppet. Spännande hur det kan nu. Men tid, stora tack för det pratet och hjärtligt lycka. Tack.